Kita lagi melihat mercusuar yang ada di Valkenberg. Sekarang lagi jalan-jalan sebentar. Bisa masuk atau enggaknya coba kita lihat ya. Ambil kode. Eller? Kaman tagoin. Är det loss? Om vi inte kan hålla fyren öppen som vi brukar har vi skapat nya digitala pandemianpassade tidspromenader för att delta alla turister. Welcome to Torups Tånge, and this is the lighthouse. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you know, lamb, you know, lamb, you know. Why Mary loves the lamb, you know, the teacher did reply. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. The next day. Frågan är om vi ska åka till Öckerö eller i Hönö. I Hönö ska vi ju till, men här står det att det är kö till vänster här. Nummer 3. Nummer 5 kanske till. Ska vi ta den? Ja, Ja, vi får ta den då. Nummer eller 4, 3, 2. Ska vi göra så här? Jag vet inte. Vi åker efter honom. Han måste veta. Han bor i Göteborg. Ja. Vet alla men? Ja. Gratis. Ja. Bra va? Okej. Ja. 1
bangunin cacing ya Babe. Temu lagi sama Po Ika. Ya hari ini hari Kamis ya, setelah liburan bareng sama Kavia bareng Po Ani. Sekarang kita mau ketemu sama adiknya Bangsa Benih. Adiknya ya, satu-satunya cewek. Jadi dia liburan di Pulau Hana di Göteborg. Jadi kita naik kapal feri gitu deh, nyebrang sebentar ya. Jadi Vi åker. Redan? Wow, vad fort. Oke, jadi jangan lupa di like, di subscribe, di share, kembali terus nyalakan loncengnya di situ. Oke, cepat-cepat. Ini kita mau nyebrang dari sini. Vilken här. Vi åker, här åker vi. Och vi ska åka ut dit. Det här. Ja, mellan de här två. Och sen lite fram. Ja. Alltså man kan göra så. Aha. Sen den. Ja. Vi ska till Hana. Den där borta. Tuh, jadi kita nyebrang dari sini ke Hana ke sana. Oke. Mobilnya keluarnya gantian cuy, ngikutin aba-aba dari sana. Di garis nomor 5 sama nomor 1 boleh keluar duluan. Kalau Poika di garis nomor 4. Jadi nunggu sampai lampunya hijau dulu baru bisa jalan. Nah, sekarang nomor 4. Ya, nomor 4 boleh keluar. Tuh. Oj. Nej, Bauta. Vi har inga Bauta. Hade du ett glas mjölk nu? Men de från Helsingborg. Ramlösa eller? Vad säger de? Ramlösa, det är Stockholm. Jag tycker det är gott när det är sånt grovt bröd. Ja. Så jag tror för nästa år så ska vi nog sätta på någon kon av tyg på varje Och det cypress. här är ju, vad heter den? Pulled pork. Pulled pork. Taco. Och det här halloumi taco. Spännande. Och det är samma. Ja. Vad kallar man? Smoka. Smaklig måltid. Smaklig måltid. Alla är Ja, det var jättemycket. Ja, det var det. Det är jag som kör, Ika kommer sitta bredvid. Men sen måste man ha gäster också där. För att vara mysigt så måste man ha, de får sitta där och så får man klättra fram. Men den är ju fortfarande lite stor så jag undrar om man kan få upp och ner en sån där också.
Fiskemuseet, Hanna Klova. Titta. Nej! Vad fina ni är!